شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላኽ ከመይ ይጸኒሕኩም ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስሓውኹም ሴም ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኾን ዝበለጸ ቃል ሒዝና መጺና ኣለና Hejsan Guds folk, Guds nåd och Guds frid vare med er. Vi är broder Saladin med broder Sem med det dagliga ordet för den här dagen. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ንካፈሎ ቃል ኣይትጠራጠሩ ዝብል እዩ Och dagens ord det är tvivla inte. ካብቲ ሓደ ኣብ ህይወት ብዙሕ ነገር ዘኽስረና ምንም ነገር ከም ዘይንቕበል ዝገብረና ምጥርጣር እዩ En av de sakerna som gör att vi går i förlust mycket i våra liv, en som gör att vi inte kan få tag på det vi önskar, det är tvivel. ያዕቆብ 1:6 ከምዚ ኢሉ ኣሎ I Jakobrevet kapitel 1 vers 6. እቲ ዝጠራጠርሲ ከምቲ ንፋስ ዝደፍኦን ዝመልሶን ማዕበል እዩ ባሕሪ እዩ ዝመስል እሞ ከይተጠራጠረ ደኣ በእምነት ይለምን Det står i vers 6. Men han ska be i tro utan att tvivla. Den som tvivlar liknar havets våg som drivs och piskas av vinden. ሪኹም እቲ ዝጠራጠር ሰብ ሲልዎ ልክዕ ከምቲ ብንፋስ ዝድፋእ ማዕበል ባሕሪ ከምኡ ዝመስል ህይወት ኢሉ Och här ser vi en person som tvivlar. Det är en persons liv som ser ut som piskas från havet. ኣብ ካልእ ጽሑፍ ድማ ሓደ ደቂቕ ንላዕሊ ሓደ ደቂቕ ንታሕቲ ኢሉ Och i andra översättning står det en person som är 1 minut upp och 1 minut ner. ከምኡ ዓይነት ሰባት ኣለዉ Det finns sådana där personer. ሎሚ ተስፋ ገይሮም ሓፊሎም ትረኽቦም Du finner dem idag, de har värsta hoppet och de har rest sig upp. ጽባሕ ገለ ነገር ብርትዕ ክብል ምጀመረ ድፍእ ከብሎም ምጀመረ ድማ ተስፋኦም ቂሂሙ ወሪዶም ትረኽቦም Och morgondagen så fort de går igenom en prövning, det blir stor test, att deras hopp faller ner. ህይወቶም ሓንሳብ ንላዕሊ ሓንሳብ ንታሕቲ ኸውን Och då blir deras liv ibland upp, ibland ner. ክርስትና ግን ከምኡ ክኾን ኣይግብኦን እዩ Men det kristna livet borde inte vara så. ኩሉ ግዜ ንላዕሊ ኩሉ ግዜ ንላዕሊ እዩ Det är ett liv som borde vara alltid framåt, alltid uppåt. ነገር ግን ምጥርጣር ዝበሃል ነገር Men den här ordet tvivel. ካብ እምነት ስለ ዝውድቐካ ኣብ ላዕልን ታሕትን ክትነብር ገብረካ Och eftersom du får det att falla bort från tro, det gör att du lever upp och ner ibland i ditt liv. ምጥርጣር ካብ ዘይምእማን ዝፍጠር ነገር እዩ Tvivel startar från att du inte har tro till någonting. ካብ ዘይምእማን ዝፍጠር ስምዒት እዩ Det är en känsla som vaknar upp från att man inte har trott. እምነት ኣብ ዘለዎ ምጥርጣር የለን እምነት ኣብ ዘይብሉ ምጥርጣር ኣሎ Där det finns tro så finns det inte tvivel, men där tvivel finns så finns det inte tro. ብኻልእ ኣዘራርባ ተጠራጠርቲ ሰባት እምነት የብሎምን Så med andra ord, de som tvivlar har inte tro. ብዘይ እምነት ከኣን እግዚኣብሔር ከነስምሮ ይንኽእለን ኢና Och utan tro så kan vi inte behaga Gud. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ነቶም ዝጠራጠሩ ከምዚ ኢልዎም ኣብ ያዕቆብ 1:7 Det är därför Guds ord säger så här till de som vandrar i tvivel. I Jakobrevet kapitel 1, vers 7-8. ክልተ ዝልቡ ሰብኣይ ብኩሉ መንገዱ ጽኑዕ ኣይኮነን እሞ እቲ ከምዚ ዝመሰለ ሰብኣይ ካብ ጎይታ ገለ ዝቕበል ኣይምሰሎ Det står, en sådan människa ska inte tänka att hon kan ta emot något från Herren, splittrad som hon är och ostadig på alla sina vägar. ክልተ ዝልቡ ሰብኣይ ዳብል ማይንድ ዝኾነ ሰብኣይ ብኩሉ መንገዱ ጽኑዕ ኣይኮነን ኢሎ Det står, en människa som har 2 olika tankesätt är inte stadig på en plats. ሰብ ብኸመይ ክልተ ዝልቡ ዝኸውን Hur kan en människa ha 2 olika tankesätt? ብምጥርጣር Genom att tvivla. ዝተጠራጠርኩምሉ ነገር Allt som ni tvivlar i, ዝተጠራጠርኩምሉ ጉዳይ all situation som ni tvivlar i, ኣይትጸንዑን ኢኹም ኣብኡ det betyder att ni kommer inte vara stadiga där. ዝተጠራጠርኩምሉ ቦታ All plats där ni har blivit ኣይትጸንዑን tvivlat ኢኹም på, ኣብኡ ni kommer inte vara stadiga där. ንኣብነት ዘለኹሞ ቤተ ኣምላኽ ተጠራጠሩ እንድሕር ኮንኩም Exempelvis det är Guds församling ni är i, om ni tvivlar på det platsen. ኣብቲ ቤት ኣይትጸንዑን ኢኹም Det betyder att ni kommer inte vara stadiga där. ኣይትጸንዑን ኢኹም Ni kommer inte vara stadiga där. ኣብ ሓዳርኩም ምጥርጣር ተለኩም Om ni har tvivel i er äktenskap, ኣይትጸንዑን ኢኹም ni kommer inte vara stadiga där. ክቐንዐኒ ዶ ይኸውን ወይስ ኣይቀንዐንን ዝብል ኣእምሮ እንተለኩም Om ni har tankesätt som säger kommer det gå bra för mig eller kommer det gå dåligt för mig, ኣይትጸንዑን ኢኹም ni kommer inte vara stadiga. ኣገልግሎትኩም ይዕወት ደኾን ናይ ዕወትን ደኾን ትብሉ እንተኾንኩም Ni som till exempel tjänar och har tankesätt, kommer jag lyckas i min tjänst eller inte lyckas? ኣይትጸንዑን ኢኹም Ni kommer inte kunna vara stadiga. ዝጠራጠር ሰብ ንኸበድቲ መዓልታት ክወፅእ ዝኽእል ዓቕሚ የብሉን En person som tvivlar har inte styrkan och förmågan att ta sig ut i svåra stunder. ዝጠራጠር ሰብ ጽቡቕ ናይ እምነት ቅልስ ኣይቃለስን እዩ En människa som lever i tvivel kan inte strida trons goda kamp. ዝጠራጠር ሰብ ኣብ ጊዜ ሓው ተኸሊዕ ይወፅእን እዩ En människa som tvivlar kan inte ta sig ut från elden när det kommer såna prövningar.
إذا راح زي يكون كاب أملاك ونقلا نجار يقبلن يلو. Och det är inte bara endast det står att den människan ska inte tänka sig att hon kan ta emot något från Herren. እግዚአብሔር ንእምነት ምላሽ ወሃብ ዳምበር ንምጥርጣር ምላሽ ወሃብ ይኮነ Gud är en Gud som svarar och ger en person som är i tro, inte en som svarar en person som lever i tvivel. ስለዚህ ሁሉ ተጠራጠሩሉ ዘለኹም ጉዳይ ካብ ምጥርጣር ወፂኹም ናብ ዘይት ተጠራጠሩሉ ሓደ ዓይነት አእምሮ ተመለሱ. Så allt det som ni tvivlar på, ta er ut därifrån och ha istället en tankesätt där ni lever i tro på det. መታን ንዓኹም ክጥዕመኩም Med för att det ska vara bra för er. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም. Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.